Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Får. Idag står jag här i hjärtat av vår träningsverksamhet, vår studio. Och jag har med mig Åsa som är ansvarig för spelarutveckling. Stämmer bra. Mm. Stefan Karli. Ja, tränare på klubben. Ja. Just det. Och Linus Malmborg. Ja. Och Linus här, han är ny tränare hos oss. Vi har ju rekryterat en till, så jag tänkte att du ska få chansen att presentera dig själv lite mer. Ja, precis. Linus Malmborg, 34 år. Kommer från Öjare där jag varit i 8 år. I år är jag även kvar där med en liten del där och hand om elitlaget. Men väldigt glad och tacksam över att få chansen att vara kvar och komma till Torslanda golfklubb och vara med i verksamheten här. Kul, och sen har jag hört att du jobbar lite grann in i shoppen också. Ja, men det stämmer. Ungefär en gång i månaden under säsong så kommer jag finnas där och träffa alla medlemmar. Ja, och jag tänkte Åsa, du kanske kan berätta lite mer, för vi har ju en stor juniorverksamhet på klubben. Så det är ju många som tränar vuxna, men särskilt mycket juniorer. Ja, vi är ju ungefär 100 juniorer i träning och det är ju en av de större juniorverksamheterna i Göteborgsregionen och även nationellt skulle jag säga. Och vi tar ju upp en stor del av Stefans tid, och för att alla medlemmar ska få tillgång till bra tränare och träning så sa vi att det är bra att ha 2 tränare på plats här på klubben. Ja, det låter ju som en smart idé, och då tänker jag så här, hur har ni tänkt att dela upp det här samarbetet er emellan? Ja, i år har vi försökt dela på alla grupperna, som Linus framförallt lär känna allihopa. Så vi har delat upp det ungefär hälften hälften. Så har vi börjat i år. Mm. Det har börjat bra, tycker jag. Mm. Sen har vi ju utvidgat områdena där vi ska vara i år då för att få plats. Då. Så vi har varit på Hisingen Golfcenter också och kört. Framförallt så vi kan slå lite längre slag. Vi har ju rätt mycket duktiga juniorer som slår ganska långt. Och det är ju lite av ett problem här på den här rangen, eftersom vi har båthamnen då längst ner där det landar lite bollar ibland. Det, ja. Mm. Men jag tänker liksom, vi har ju inte så mycket träningsytor heller. De har ju minskat ganska rejält med tanke på masterplanen som vi ju håller på med. Så hur löser vi detta nu under den här säsongen? Ja, det vi har lyckats göra i år är att vi har fått till lite spelträning på banan med grupperna. Mm. Som vi inte haft innan. Då, va? Och, så då får vi det att funka lite. Så de får träning på allting, även spelet som är jäkligt viktigt att få till den här spelträningen också. Då, va? Så jag tycker det har funkat bra. Så det, men vi längtar ju efter att ha goda träningsytor för närspelet framförallt. Absolut. Mm. Och det, du har ju varit lite mer bortskämd med det kanske uppe på Öjared. Ja, men tidigare absolut. Mm. Lite mer färdiga ytor då. Men det funkar bra så som vi gör nu. Vi får göra så gott vi kan. Ja. Helt enkelt. Så att, och det finns ju en plan att det ska bli mer ytor också så, ja. Framöver. Men ni använder en del av hålen så att säga när damerna har varit ute och spelat, hör jag. Inte alla onsdagar, men vissa onsdagar. Ja, vissa onsdagar har vi möjlighet att komma ut efter damgolfen, eftersom de spelar 10 hål varje onsdag. Då. Mm. Så där har vi fått möjlighet att komma ut och få lite extra spelträning. Då. Mm. Och det är helt suveränt alltså. Mm. Och det är väldigt uppskattat. Mm. Vad kul. Mm. Ja, vi damerna är ju lite måna om att vi ska få lite tid tillsammans efteråt också, så att man kan ta väl hand om nya damer som kommer hit. Få goda spelkompisar och så. Det är vi tacksamma för. Mm. Och ni har delat upp det här också så att ni kör både juniorträning och lektioner. Det kan man boka för vem som helst av er. Ja, det är, så har vi kört i år så det funkar. Det låter toppen. Mm. Något du vill tillägga, Åsa? Nej, men jag kan bara instämma i att vi ser verkligen fram emot de nya träningsytorna, och det gäller ju alla medlemmar, och vi är i, jag och Linus och Stefan pratar med banprojektet och fas 2 om hur vi ska lösa nästa säsong och slutet på den här säsongen på ett bra sätt, så att alla medlemmar, både juniorer och seniorer, får tillgång till någon form av träningsyta, men vi behöver fortsatt vara kreativa ett tag till. Men det känns positivt. Precis, ja.
tillsammans löser vi detta och vi ser verkligen fram emot när det här projektet ska bli helt färdigt. Så ja, det var allt från oss i FOR den här gången. Ett litet kort men informativt avsnitt. Så stay tuned tills vi ses nästa gång. Hej då! Hej då!